Halloj! Snart har jag 500 prenumeranter. Och då kommer den mega har på Lego jag har köpt. Så ni ska se den videon när jag får 500 prenumeranter. Jag är så tacksam över att just du, om du prenumererar och likar mina videor och kommenterar. Jag är så glad för enda prenumerant jag har. Så tack så mycket för att ni prenumererar på min kanal. Jag har hållit på med YouTube i ett par år nu. Och jag har gjort över 100 testvideor. Nu håller jag på med Lego-videor. Och det har ni uppskattat väldigt mycket. Så tack för det. Och jag har gjort vloggar och vloggar från Turkiet och VM. Och tre saker som jag är extra stolt över. Och det är tre svenska rekord. Vad jag har sett, jag har inte sett någon annan som har gjort högre. Och det första är blanda 100 drycker i en stor bägare behållare. Och sen har jag också testat en 44 år gammal läsk. Och en 46 år gammal läsk. Men ingen av de tre videoklippen är någon av mina topp tre visade YouTube-videor. Och det är en av dem, den topp ett, det är en video jag gjorde om en elskoter som heter Segway Ninebot ES2L. Och den har nu 16 000 visningar. Och på plats nummer två är det en kompilation jag gjorde av bebisar och barn som skrattade och gjorde roliga saker. Och den har nästan 9500 visningar. På plats nummer tre så är Jampjord Helsingborg när jag besökte den. Och den har fått cirka 5000 visningar. Jag tycker det är märkligt att videor där jag slått svenska rekord inte har lika många visningar som när jag recenserade en elskoter. Och jag tycker det är märkligt för att det är svenska rekord och de borde ha fler visningar än vad de har. Ett exempel är när jag blandade 100 drycker och den fick inte lika många visningar som när jag blandade 10 energidrycker. Något annat som jag också har lagt märke till är att det gått bra för många av mina Turkiet-vloggar. Och det är troligen för att det var många människor som var inne och kollade på dem under corona och det var inte så många turister där. Och det kan man se på analyserna när man går in på inställningar på sin kanal. Jag är inte där än, men när jag får 500 prenumeranter kommer ni få en rejäl överraskning på min 500 specialvideo. Så ni kan hjälpa till genom att tipsa era vänner om att prenumerera på min kanal. Som att jag är några prenumeranter ifrån 500. Så hjälp gärna till och tipsa era vänner. Jag är stolt, glad och tacksam över varenda en prenumerant jag har. Fortsätt att skriva era fina kommentarer. Likea videorna och dela det. Så hjälper ni jättemycket. För det betyder väldigt mycket för mig och jag kämpar väldigt hårt för att få många prenumeranter och för att göra bra videor. Så det hade betydit jättemycket för mig om ni kunde göra något sånt.